Bara sikta snöglund. Kåten är det. Tog man? Nej, jag tog den. Det är en som spömmer där. Bra hopp. Jag tycker bara köra lite fram. De har ganska tätt upp i folk som har det med den här. Finns det nå? Oh yeah! Är du fan? Ja. Det är en attackbot rätt bak oss. Och sniper som skyter på oss. Vi kan bråta alfa, ja. Och så sniper på oss, den kanske står i ro. Nej. Och slå båten ut så som jag ska. Ja, hon kunde slå. Kniven är kös. Hur går det? Hallå. Fast. Måste vänta på. Nej, jag kör ju ropet och sånt. Att, ja, okej. Men är han klar? Hallå Ola, är den klar? Ja, jag kan med. Okej, jag hade bara lite extra avsnitt. När jag kommer till kajen så skulle du liksom gå. Hallå på. Hallå? Oh, hi. Sånt då. Kamera, är det bra då? Ja. Ola, är det med QR folk och spotta? Ja. Är det en jobb? Det är ju på avstånd eller? Nej, men de kommer närmare, ni har så lite skada. Pass vänster. Ja, inte han. Det är kill. Och han som står där. Åh, oh, Jesus. Tommet, du är rundig. Nej, inte. Där bara. Så säger jag det. Ja, den är rundig, ja. Åh, ja, fan. Det är lura om det var... deras båt. Jag är på land här i den. Ja. Nej, jag gick in i huset. Kör. Oh, nu har jag ju 60 hälsa. Nu har jag lukat en medpack. Vi behöver en medpack off i båt. Det är alla där borta. Det är lite bra att ro. Ska vi jakta han eller? Ja. Perfekt avstånd, det är lite bra. Check delta nu. Ja, jag ser ingen. Upp till höger. Jag får skjuta på oss, ja. Det ligger två stycken bara knusen folk där, jag försöker se det. Snur här. Ja, jag går med attackbåt rätt bakom. Jag kör oss rätt in på den, så ska man ge mig en runda. Åh, oh, älskar. Jag är ute. Kör. Fyra hitpoints. Jag har ingen annan på livet. Ska man gå för Bravo eller? Eller är det för risky? Fortsatt? Ja, massor infanteri där borta. Oj, det är en LAV-ju då. Fortsätt. Nej. Men rätt fram, rätt fram. Haha, nice. Kul explosion. Sån... Hallå? Hur ska jag köra den här mode netting? Ja, jag kommer snart. Tar du en stycke?
Ja, det går i alla fall ner. Åh, jag träffar inte luft då. Du, nu går jag runt i rundhjörna, den lite, eller den attackboken. Nu måste man vara klar. Stor här. Åh, helsing. Jag gjorde han på banna, oj. Nu ser jag fyra på dig. Nej, han måste få mig, vet du. Åh, tog ut dig in. Nej, bra. Om själv att få tag i to sina småbåtar, eller är det... Du skulle att en trejkar med C4, så bara klister på. Ja, det prövar vi bara. Det prövar vi bara. Ja, jag kan ställa en C4 igen. Hur lär du reparera eller rapera C4 eller? Kan man rapera? Ja, men du kan ha C4 ut eller? Nej. Kan jag ska man göra det på då? Höger eller vänster? Jeg valgte det selv. Ja, jeg tager det på... I har sin snør, kan jeg gøre? Åh, hvor er det? Hvad er det på? Jeg tager det på venstre, det går jo. Som med båten der, efter venstre til. Men man i vatten er rett til høyre sted, men... Klar? Ja. Må spille ut deg, tror jeg. Eller? Kjør. Ja. Der var de. Ja, det er noen som skyter på oss, det er helikopter eller noe. Helikopter, ja. Drip, sier meg. Nice. Så sniper opp på et brue der, typ sier, opp på dekket. Ser dere det, eller? Nei, jeg bare skremte av vekk. Nei, han er i sjøen der nå. Ja, på bak, ja. Ja, bak med det der han får man kraft av oss. Han ligger i vettene der. Åh, stopp. Godt jobba. Nei, det ligger også oppå en smelt her på alt her. Ja. Den er jo på dekket oppå der. La oss prøve å få en båt, eller? Ja, det er det. Du går... Bort der, eller? Bort der, det er din i midten, altså, sikkert. Ja. Den er i vattnet, i hvert fall. Godt jobb. Jeg kan vel sikkert... hvis du kjører guide dog, så står du bare på legget. Åh, hva er det? Ja, det er nesten selv. Du må bare sikte etter noe lunge. Båten er det. Tok man? Nei, jeg tok han ikke. Det er en som spømmer der. Bra hopp. Prøvde å plukke opp Lars, men han kunne hoppe opp her. Ja, jeg... Du, Lars, du spømmer meg der. Han hopper på landet. Jeg klatter opp da. Åh! Da må jeg bare hoppe. Gønner. Åh, fuck det. Jeg kan ikke komme. Da får du filme etter alt, og sånn even. Ja, det er på. Det er spengt. Ok. Pass båten bak oss. Båten. Det er helikopter med deg. Ja, helikopter. Ja, kom igjen. Åh, Jesus. Ja, det er lite helse igjen nå. Ja. Jeg skulle ikke ha stått i ro som jeg gjorde, da. Helikopter, hva faen er det? Ja. Ja. Båt. Kjør bakom båten nå. Det er fin, altså. Rett frem. Åh, det er nesten. Ok, da legger jeg javelin da. Som er to javelins. Helvete. Det åpner den seg.
Med helikoptern va? Nej. Det är tackbåt med jättebra, tror jag. Ja. Lots of paint on Mario. Jag kommer att attackera. Rätt fram, rätt fram. Nej! Är du, är du? Nej. Hej, länge. Chill out now. Men så är det fyra klara, va? Vi köpte en annan. En multikel?